Förloraren, den får ju då åka till någon random stad. Yo. All right, allihopa, välkommen till en ny video. Fett kul att ha er. Jag hoppas ni mår dunder. Mår du dunder? Jag mår fett dunder. Du mår dunder, jag med. Nu är det så att det var typ så här ungefär en månad sedan. Vad sa du, vad var det? Ja, 5 veckor. 5 veckor sedan vi körde vinna förlora. Eller det var då du övernattade i tältet i en skog. Var det nice, by the way? Det var nice. Det var riktigt nice. Ska jag har fått hår. I alla fall, idag är det dags för en ny vinnare förlora. Det är då Dulle som är igen som vanligt. Och jag vet inte riktigt, vad tänker du att vi gör idag? Ja, vad tänker vi? Jag vet inte, vad tänker vi? Jag vet inte fan. För er som inte fattar så är det typ som en, det typ blir som en serie på kanalen. Och det är då att jag och Dulle ska köra en liten utmaning. Och den som förlorar utmaningen måste ge ett straff. Och straffet är, ja men det är inte såhär bara dricka ett ägg eller ta en tesked med kanel liksom eller det där. Det är ändå liksom real shit liksom. Det är real shit liksom. Så idag tänker vi att straffet är, ja, jag tänkte att man ska åka till en destination i Sverige. Ja. Gå in och köpa en banan och sen åka hem. Exakt, så vi kommer ha 4 olika städer i Sverige. Det kan vara, jag vet inte vilka städer vi kommer ha, men vi kommer ha 2 stycken som är väldigt långt från Stockholm. Vi är i Stockholm just nu. Och så kommer vi ha 2 stycken som är ganska nära Stockholm. Sen kommer man få dra liksom typ någon lapp eller så här random och vilken stad det blir. Sen dit ska man dra in typ på en affär, köpa en banan och sen åka hem direkt till Stockholm. Tåg, helt ensam. Och där, förloraren ska du göra det. Vinnaren får du dra till BAP. Ja. Käka en burgare. Deal. Fet jävla burgare. Har vi en deal på den? En deal. Vi har en schysst deal på den. Glöm inte att lämna like, pausa videon, prenumerera på kanalen. Prenumerera! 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 Sätt på ringklockan! Ringklockan! Så då ser ni våra livestreams också. All right, så det vi ska göra då, det är att vi ska köra pilbåge. Jag vet inte vad vi kör, typ bäst av 3 eller? Man har ju 3 pilar. Bäst av 3. Bäst av 3. Det som träffar närmast, ja, med 3 pilar, den är kingen liksom. Vi har en piltavla där bak, men den ska vi inte köra på. Vi ska köra på den vi har där borta som ni ser. Vem börjar? Sten, sax, påse om det. Sten, sax, påse. Till 1 eller? Sten, sax, påse. Vad fan var det där? What the fuck? Sten, sax, påse. Okej, vänta. Jag vann. Jag vann. Börjar du? Nej. Sten, ta sax. Ja, hur vet du? Då vann jag. En sax kan få förutom en sten. Då vann jag. Jag kan fånga upp dig med sax. Men vänta, vill man börja? Jag börjar. Ska du börja? Jag börjar. Du måste ha ett introduktionsintro. Ja, introduktionsintro. Fina ord. Exakt. Aromer. Intro! Det är bäst av 3, så vi kommer köra varannan pil. Jag börjar. Och den som träffar, alltså närmst gul. När jag träffar. Eller nej, när jag träffar. För jag vill inte åka ett svettigt tåg till typ Kalmar eller typ Örebro eller Umeå eller vad fan ni kan. Skitsamma! Den som träffar bäst, den är kingen. Den som träffar sämst, den är i en annan stad. Nu kör vi, let's fucking go! Can we get some hype in the chat, guys? Hype i kommentarsfältet. Helvete vad han flög! Vad fan? Nej men vad fan? Du är sämst! Nej du prickar inte, duktig sån! Du missar! Du är sämst! Ja du är riktigt sketen, du är så riktigt sketen! Vad? Vad? Inget märke, inget jo, poäng! Jo där! Kolla! Det är lite märke där. Det där är inte du heller, det kommer från den här grejen. Noll! Noll! Vi står då 0-0 än så länge. Och han är, kolla på honom. Skogstulle. Du håller på ett tåg till Umeå, det hade varit jävligt kul alltså. Du kommer att snackar skit om mig eller? Jag snackar skit om dig. Let's go! Let's go, go! What you want to? Bra, kan du den här taktiken? Kör för mycket Minecraft. De här som gömmer sig i skogen. Ah! Alltså Lerit! Du visar! Lerit! Alltså, vad gör jag för fel? Vad är det för vad gör du? Du, han fuskar! Kolla, han gör en vassare! Bra, vi har träffat en tävlingsregler. Vem har sagt att man inte får göra? Samuel, sätt dig på ett jävla tåg och åk, säger jag bara. Är ni med då? Rikssketen, ful och sketen. Ful och sketen! DJ! Just det! Snyggt DJ! Nej, alltså det är träff. Missar jag nu, då är det GG för mig. Missar jag nu, det är GG. Oh my god. Jag bara säger så här. Ha det så kul, Samuel. Hoppas vi ser dig på tåget.
mina bitcoin. Det hjälper inte nu bara på papper. Det är ingen liksom... Tyst! Ska se. Jag har blivit kallad O-King. Som kände pressen. Sketen, ful, rutten. Vad liten i bicka just nu. Att jag har små biceps. Ja, det är. Alltså ni har ju mina haters här, men jag ska bevisa motsatsen här. Jag är fucking king, hör det? Jag är fucking konung, hör det? Hör det? Samuel. Sätt dig på tåg. Sätt dig på fucking tåg, jävla piss. Jag ska äta bara. Det ska inte du. Det där är en dålig träff. Du ska åka till någon stad och äta banan. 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 Alltså, ja, lite om det här är det kingen. Det var alltså okej, så här, det var mycket svårare än vad jag trodde. Jag vill bara säga att nej, det var jätteenkelt. Ni ser ju den här då. Vi ser att den här är jättetjock. Alltså den är inte vass för 5 öre. Och för att den här ska liksom gå igenom den här då, det krävs världens jävla kraft. Jag är ju så jävla små. Ja, exakt. Ändå. Du då, du, vad fan, du träffar den jävla skiten. Ja, jag prickar alla. Så alltså, det här var svårare än vad jag trodde. Jag trodde jag vann. Okej, så vi har då 4 lappar och 4 kuvert. Och det står Gävle på en lapp. Det står Kalmar på en lapp. Umeå, Örebro. Så det är Julle, du kommer få lägga in alla lappar i kuverten, ja. Ja, 4 olika kuvert. Och sen ska du bara blanda runt dem. Så får jag ta ett random kuvert. Och det kuvertet det blir, för den staden, dit ska jag åka. Alltså nu direkt efter det här. Köpa en banan på typ Ica någonting. Och sen, dra hem det igen. Har du tänkt på en sak? Ja. Om du drar till Umeå nu. Ja. Det är långt till kontakt. Alltså jag kommer inte komma hem. Det kommer gå. Jag har fan nationella prov imorgon. Samma står där borta, kolla. Han fick öva på bilvågen. Nu så här ska vi välja lapparna. Jag tänker att Samuel är så jävla dum i huvudet. Han kommer tro liksom att vi fan lägger ut lapparna ens. I kuvert. Ja men sen, oj, så Kalmar. Han kommer inte, han vet inte vilka som helst fick ändå. Här är Kalmar. Umeå. Hörru, gå bort därifrån! Det här var Umeå. Här har vi Gävle. Sen har vi Örebro. Jag tror han kommer välja andra. Varför hoppas det? Okej, nu kör vi. Ja, så här. Så att han vet vilken ordning ligger i. Vi blandar lite. Är du redo eller? Du, jag är alltid redo. Jag är fucking aktiverad. Vilken hamn? Fram med dem allihopa, jag vill... Du får välja. Okej, jag tänker så här. Vart typ vill man hamna? Jag tänker, vad är nära? Så man kommer hem hyfsat ikväll liksom. Kalmar är värst och Umeå tror jag är. Eller Umeå måste vara värst, tror jag. Umeå är... Garanterat värst, det tar ungefär 8 timmar. Är det så pass? Jag tror att det var typ såhär 6 timmar, okej. Väl fel nu Samuel. Du ska få en lika jävla illa upplevelse som jag känner med staven. Vill du känna vikten eller? Alltså, jag vet vad, alltså allt är sketet i det. Ta den nu. Ta den då! Nille. Hoppas det är Umeå. Jag kommer inte så ihåg själv vilken det var. Jävla, okej. Det här var okej, men det här är, jag tror det är ändå helt okej. Jag vet inte. Eller alltså, nej, det här är inte nice. Jag såg helt ensam. Jag bara käka frukost och får jag käka någonting innan. Boka biljett åk när första tåget som går. Okej. Fan. Så jag ska dra till Gävle och typ köpa en banan och sen hem. Ja. Första tåget hem. Mm. Vet du vad ska jag? Nej, bara. Ja, okej. Okay, ja, men jag vet inte, okej. Det är bara att boka en biljett och tagga. Jag vet inte. All right, det är hos Daniel nu och nu ska jag boka min tågbiljett. Fy fan, tråkigt är det. Så vi åker från Stockholm central till Gävle C. Okej, det är onsdag idag. Nice, och vi ska en återresa också. Vi ska hem samma dag. Okej. Okay. Det går då tåg. Det går 1:16:31. Vad är klockan nu? Klockan är 15:32. Okej, det går ett tåg om exakt 59 minuter. Om 59 minuter går ett tåg. Jag måste bara kolla. Om jag tar 16:31 och är framme 17:56. Oh, what the fuck, det tar ju bara 1 timme och 25 minuter. Det var ju skitsnabbt. Nej, kan vi åka till Umeå istället? Nej. Ja. Okej, jag är framme 17:56. Det går ett tåg hem 18:16. Det där, oh jävlar. Okej, vänta. Så då har jag typ det här okej. Jag tänker så här. Jag är framme i Gävle 17:56. Det går ett tåg hem 18:16. Så jag har ungefär, det blir exakt 20 minuter tror jag. På mig att hitta en affär, köpa en banan, käka bananen och hinna med tåget tillbaka hem. Den där. Ska jag köra på det? Jag vet inte, tänk om jag missar tåget. Lycka till. Tack. Tänk om jag missar tåget hem, det är det. Då får typ 10 komma hem till dig. Jävlar, jag kommer aldrig göra det. Vi kör så här. Fan vad jag utsätter mig. Kolla så bara hemma idag. Fan fin den är. Okej, vi kör så här. Missar jag det där tåget hem, då måste jag övernatta i Gävle. För jag tycker så här, det här är inte jätte grovt att bara åka. Hallå, nationella proven Samuel. Jag har nationella prov imorgon, men då får jag... Okej, jag har klockan 2 dock på dagen. Så jag skulle kunna gå upp skittidigt bara och ta tåget till Stockholm.
Alltså vad håller jag på? Vem jag? Alltså vad gör jag? Jag är dum i huvudet. Jag tänker så här, Dulle fick ju ett mycket grövre straff och liksom tälta och grejer. Så jag tänker så här, vi måste ändå spice till det lite. Så missar jag tåget hem, missar jag de där 20 minuterna, då måste jag övernatta någonstans i Gävle. Jag vet inte hur jag ska övernatta, men jag måste bo någonstans och så jag måste stanna över natten helt ensam. Jag får inte ta med någon eller något liksom. Så du bokar väl tåget hem då. 20 minuter har jag på mig det. Kör på det, nu kör vi. All right. Tack för att du väljer en grönare resa. Okej, nu har jag bokat biljett här då. Bam, vi får se hur det här går. Tåget går om ungefär 50 minuter. Så jag tänker väl att vi, Theo och Dulle är typ, jag vet inte fan vart de är någonstans. De drog hem till Dulle. Så vi ringer hit dem, så får de typ skjutsa mig till centralen direkt. Alltså jag är svinhungrig, alltså klockan är liksom 24 och jag bara käkar frukost idag. Och jag går ju på diet för er som undrar, så är det för som vet eller inte vet, ja fan. Nej, då är vi till Gävle då. All right, vi sitter bil och är på väg till centralen. Då sitter vi här med Theodor. Nu framme vid centralen, nu ska jag gå ut här. Nu blir det kicka Gävle helt enkelt. Så Gävle, what's poppin'? What's poppin'? Jag tänkte så här, bara, men nice, man kanske kan träffa typ Sajan eller någonting där. Men jag kom på att jag ska bara vara där 20 minuter. Du hörde det, jag ska vara där 20 minuter bara. Vet du vilken burger jag ska försöka få på vatt? Nej. Din V2-burger senaste. Okej, nu går jag härifrån. Kommer du ihåg hur god den var? Kommer du ihåg hur god den var? Hoppas bananen är ruttnade. Hej då Samuel, ha det bra. Vi syns när vi ses. Ha en trevlig resa. Vilket tajt rumpa du har. Jävlar vad snygg du är. Hej då Samuel, ha det så bra, vi syns. Ska vi till BAP eller boys? BAP nu. Vi drar ut till BAP. Grejen är så här. Samuel ska in på ICA och köpa banan. Så jag tänker att vi ska pranka skiten nu. Han har varit så jävla taskig nu med så här. Men challenge vi har gjort. Det har varit på ditt jävla ben hela tiden. Förstår inte. Det här är ingenting mot det jag gjort. Så vi ska fucka lite fan. Vi ska ringa ICA uppe i Gävle och säga att era bananer smakar skit. Ni måste ta bort dem. Eller så säger vi att sälj inte banan till en grabb i en, vad har han för tröja ens? En rosa tröja. Ska vi se vad han säger. Men vi syns på BAP så syns vi där. Yow! Right, så jag är så jävla hungrig, jag har inte käkat någon lunch eller någonting. Så jag kickade någon sån här jävla räksallad alltså. Jag vet inte fan alltså. Alltså jag är lika förvirrad varje gång jag ska åka tåg. Jag är inne på centralen nu, jag ska till spår 11B, jag vet inte om det är sån där rätt alltså. Let's go, fan vad kul, what's up? En till hiss, what the fuck? Okej, jag tror inte jag skriver. BAP kommer bli grejer. Oj. What's up? Nu hemma. Hemmaplan. Hemmaplan. Är du Samuel har det? Ja. Jag har Samuel här, vi kollar. All right, jag frågade några randoms här nere vid stationen precis och bara, vart ligger 11B? De bara, 11B finns inte typ så. Jag bara, what the fuck. Men sen så skulle jag med tåg 11. Jag tror jag sitter på rätt nu, jag vet inte, hoppas det. Och det åker om. Och 6 minuter rullar tåget. Helt ensam jag. Kul. Mitt uppdrag är att hitta en banan, käka den. Sen får jag hoppa på tåget och åka tillbaka. Och jag har redan bokat ett tåg tillbaka också. Så jag måste hinna med det, annars blir det fan pepperbilden. All right boys, vad händer? Sitter på BAP. Istället lite börjare. Smärigt va? Tio! Smärrig börjare. Det är klart man donerar pengar till kungen. Kungen, vart kungen då? Kungen är på ett tåg just. Vi har en special roger. Jag och du. Vi tänkte att vi kommer återbliva en börjare helt enkelt. Så stay tuned så får ni se snart. Jag kollade min biljett, jag fick inte åka vidare så jag blev avsläppt här i Sundbyberg nu faktiskt. Och mitt tåg till Gävle har redan gått så ja, jag vet faktiskt inte vad jag ska göra om jag ska vara helt ärlig. Men blickan till mig och tjena allihopa, nu står jag i Sundbyberg. Jag fick inte vara på tåget längre. Jag hoppade på fel tåg. Jag åkte nu mot
typ Västerås och typ ja, Enköping, Västerås. Jag vet inte, jag hoppade på fel tåg. Det såg att jag skulle till spår 11B på den tavlan i centralen. Jag hittade inte 11B, jag hittade 12B och jag hittade 11 bara. Jag frågade någon, tant någonstans, och hon bara, men du ska till det här, du ska på det här tåget, sa hon. Och så pekade hon på det här tåget jag gick på nu då. Och det var helt fel, det var helt fel. Alltså jag fattar inte tågsystemet. Det är så här, spår 11 och B och C och D och hela alfabet. Jag fattar inte helt det. Nu står jag i Sundbyberg i alla fall. Jag var tvungen att gå, min biljett gällde inte. Och mitt tåg jag egentligen ska ha tagit till Gävle, det är redan gått. För 20 minuter sen från Stockholm. Jag vet inte vad jag ska göra. För er som inte vet, så Sundbyberg, det är liksom, ja, vad kan det vara, en kvart, 10 minuter, en kvart med tåg från Stockholm City liksom. Jag står här helt ensam. Jag vet inte vad jag ska göra, alltså. Jag vet fan inte. Helt ärligt. Burgers. Vad vet för burgers? Ja, fuck off. Och jag har 300 gram i handen. Oj, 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 oj. Alltså det här. Uff. Det här. Det här är grejer. Uff, det här är grejer. Han tugga. Jävlar. Det här. Mm. Det här är så jävla gott. Äntligen vinner jag. Jag är bäst. Nice, nu blir det att dra tillbaka till Stockholm City och sen ta ett nytt tåg. All right, nu så är jag framme i Stockholm City och jag bokar ett nytt tåg till Gävle. Jag hittar ett tåg som går. Det går 17.31. Klockan är 17.24 nu tror jag, så det går om typ så här 17 minuter. Så det blir perfekt. Jag måste bara löpa till. Nu ska vi kolla på den här jävla tavlan så vi tar rätt. Alltså jag blir förbannad. Jag fattar inte. Jag var helt under på det. Jag var rätt för jag blev prankad av den här tanten alltså. Ja, vi är 17.31. Arlanda, Uppsala, Gävle. Det har gått exakt en timme sedan mitt andra tåg gick. Så jag har bara liksom fått göra om allt. Allt upp en gång till. Går vi här igen? Ska jag hitta allting? Blir den här hissen igen tror jag. Alltså jag vet inte fan. Det här straffet blev lite precis två gånger värre. Jag tror inte ni fattar, det är så lökigt. Omöjligt att gå fel nu. 18A/B. Så det här tåget kommer när som helst. Eller antar att det är det här som står här. Nej, spår 18 är... Okej, okay. Jag är så fan... Det är så jävla på det. Här är mitt tåg. Tjena, hjälp att missa det. Tjena. Julian tog en 300 grams burgare. Han har slutat äta sista biten, vi vill att han äter upp hela. Han säger att han inte är mätt och bara vill njuta av maten. Det är bullshit, Jule, du fucking mätt. Bra skit. Ja, då tackar jag för mig. Ni, vad ska ni? Ni ska vidare, ni ska, det där är inte boj, men de skissar en skit. Tera vidare, glida vidare. Lima vidare. Vilken tajer är du på Fortnite? Kör till Fortnite. Han fattar inte, han kan inte sånt där. Men i alla fall. Vi vill inte vara med dig längre, kom, hej då. Jag vill inte heller vara med dig. Lycka till på matchen. Jag vill. Något, jag skojar. Men kolla här. Hej då Lupa, tack för idag. Samen fick torska. Jätteglad för det. Han missar sitt tåg, han hoppar på fel tåg. Han blir avsläppt i Sundbyberg. Vad gör han nu då? Han vill gå tillbaka till centralen, boka nytt tåg. Så nu är han på väg tillbaka till Gävle igen. Och se hur det går. Ja, hoppas du mår skit och hoppas du kommer hem sent ikväll och inte kan sova. Bra i Uppsala, tror jag. Det är långtråkigt som fan. Speciellt om man är själv också. Alltså, det är så jävla tråkigt. Mot Gävle. I was ready to surrender my heart to you. Right, så jag är framme om 10 minuter. Jag ska vara framme om exakt 10 minuter och mitt tåg går tillbaka om 30 minuter. Och jag är inte ens framme i Gävle och mitt tåg tillbaka till Stockholm går om 30 minuter. Den är lite XD som jag ska vara helt ärlig. Så jag vet inte fan om jag kommer hinna där. Jag måste hitta rätt i tåget nu. Jag hinner inte springa runt så här och leta och hålla på vart tåget kan vara. För det är, jag måste hitta direkt nu. Det är riktigt långt tråkigt by the way. Det var fan inte kul. Jag tror de hade det betydligt bättre än vad jag hade. Grabbarna. Right, så vi är framme jävla då. Och fy fan, det tog tid alltså. Det var jävligt långt tåget där. Nu går ju då mitt tåg om exakt 20 minuter. Så jag tänker så här, jag måste hitta en Ica. Vart fan finns en Ica här? På 20 min. Jag får springa runt och leta någonting. Alltså, det känns lite tråkigt att springa in på en... Nej, jag tror fan inte det finns det. Det är bara grillkök. Okej, det finns bara kebab. Okej, fan, jag måste hitta en banan alltså. En banan. Alltså, jag tror jag har varit där en gång. 15 år sedan kanske. Nej, jag har ingen aning. Där, Ica. Ica. Okej, snabbt in på Ica, köpa en banan, let's go. All right, jag har min banan, let's go. Måste bara käka innan jag går på tåget. Tåget går om, låt mig kolla. Tåget går om 8 minuter, okej, okay, nice. Där hinner jag. Om inte tåget typ rullar lite innan och är oking mot mig, men... Okej, okay, sådär. Var och var en banan. Vi är i Gävle. Och så går när man inte vill mot Dulle på pilbåge. Det är bara frågan vilket av tågen som är mina lite. Två tåg här. Två eller tre. Jag vet inte, det är inte det jag kommer ifrån för det har jag ju åkt iväg härifrån. Jag var fan hungrig alltså. Jag har en fan kort visit alltså. 20 minuter.
Undrar om det har varit i Gävle så kort tid som jag. Banan och kagen, nu klara. Till med alla fåtölj där bara ute. Fan. Fan ska jag? Där har vi. Drar vi hem. Stockholm. Hej då, mitt namn är Samuel, jag är dum över att jag råkade klä på fel tåg igen och jag klev av det i sista sekunden. Det här tåget åker inte mot Stockholm, det åker något, jag vet inte fan vart det åker helt ärligt. För det här tåget, jag bara fan, varför är det så konstigt tåg? Det är inget liksom SJ-tåg så här. Så frågar jag chauffören nu, han bara, jag bokar till Stockholm. Han bara, nej det gör det inte, nästa tåg efter det här gör det. Så tydligen så det tåget jag ska ta är typ lite försenat, tur det. Ja, nice. Höll på att ta fel tåg igen. Vem fan är det som är bara ta fel tåg? Jag glömde ju min tjocktröja i bilen. Så jag har ju bara tischat på mig. Alltså, det är, ja, det är fan inte jättevarmt. Jag ska veta, eller, alla står med tjocktröjacka liksom. Men ja, kingen är man ändå alltså. Alltså det känns så onödigt. Det känns så ovärt. Dock jag är jävligt glad att det bara blev jävligt. Tänk om det hade blivit Umeå. Alltså jag hade typ kommit hem någon gång i natt. Den nationella proven var liksom hålla ett svenska tal. Hur hade det gått? Nej, det hade inte ens gått. Här har vi det. Näkt fräschigt. Jag tror det är fan exakt samma tåg jag åkte med förut. All right, jag har åkt en bit, jag har typ åkt halvvägs. Jag sitter vid en sån här vagn som är tyst. Så här tyst avdelning, jag tror det är så. Vi sitter med andra här, alla är helt knäpptysta. Jag ser inte fan, man kan inte vara så här. What's up, man kan inte vara så hype här inne. Så jag måste prata lite tyst helt enkelt. Men jag har åkt halvvägs, Theo och Daniel ringde. De sitter i bilen och degar typ och väntar på mig. Jag bara, what the fuck, gå till BAP typ, käka igen. Fan, börjar det gott. Det är det. Halvvägs kvar till Stockholm i alla fall. Och snart är framme. Will you pick me off the ground if the walls go down? Will you save me? Jag är typ framme i Stockholm nu. Jag tror det är så här 5 minuter kvar. Ja, nu börjar man fan känna sig inte sliten, men det är fan segt alltså. Ja, nu ska vi möta upp Theo och Daniel. Jag har varit vaken alltså. Det är kallt med tisha alltså. Min fläck är fortfarande. Vi snackade inte så mycket om det förut, men när jag blev utkastad från tåget, första tåget. Hon skulle gå och kolla biljetterna, så jag kontrollerade biljetterna. Och så visade jag upp min biljett, och så scannade den, och så kom det upp att jag var på fel tåg liksom. Alltså hon bara, det här är inte rätt biljett liksom. Så det hon sa egentligen var, eller hon försökte vara typ lite så här schysst. Hon försökte hitta tåg typ som jag kunde ta för så att det skulle till Gävle. Men hon fattade inte att jag bara skulle vara där liksom en kvart, 20 minuter och sen dra hem igen. Ja, men jag måste ju till Gävle så här och grejer. Så då kollade vi, det tåget jag råkade hoppa på skulle gå till Västerås och grejer. Så jag kollade först om hon kunde ta något tåg från Västerås till Gävle och bla bla. Hon kollade också men det gick inte. Så hon bara gav vid nästa station, Sundbyberg. Du måste gå av det, du får inte åka vidare liksom. Jag bara okej, jag får inte köpa någon biljett här på plats liksom. Hon bara nej. Så jag, det var därför jag fick av i Sundbyberg. Ja, jag vet inte fan. Det var, alltså ibland kommer inte så här kontrollant när jag åker tåget. Ibland, jag vet fan, har hon typ bara missat att komma fram till mig. Hur ändå att hon kom fram? Jag hade ju fan hamnat i, ja men Enköping, Västerås. Men nu löste det sig typ ish i alla fall. Förutom att allt tog en timme längre nu. Men ja, king jag. All right, vi är framme i Stockholm. Fan, king. Var man här igen? Mitt favoritställe, verkligen. Ja, Tjena grabbar! Jo. Tjena! Vad händer? Han har sovit. Jag är så fucking trött. Du är typ mer pigg än oss. Alltså, Genet, det här var... Nej, jag vet inte fan, det tog lite längre tid än förväntat. Alltså, okej. Jag vill bara säga, jag var i Gävle i 20 minuter. Ja, ganska exakt. En kvart. 18-19 minuter. Vad fan är det här? Ja, vi har plockat upp Samuel nu och... Okej. Okay. Nej, men lyssna på det här. Samuel! Ja, tjena! Wow! Jag var där, det såg jag skicka. Jag var där i 20 minuter. Alltså, och jag gick till Ican där. Det var typ 3-4 minuter jag var borta från tågstationen. Och en grabb skrev på Instagram. Jag såg det i Gävle. Jag åkte förbi med bilen där vi... utanför Ica där, vad fan gör du jävla? Alltså såhär, hur fan hinner någon se mig där på typ 3-4 minuter, det är sjukt. Ja, shoutout till dig alltså. Worldwide. All right, så då är man i Stockholm igen helt enkelt. Då är mission complete skulle jag säga. Dulle på match då, fotbollsmatch. Skulle du tänka att den här sjuka jäveln går på fotboll, alltså, och satsar professionellt? Varför? Jag undrar också det.
han borde bara kröka sig. Skitsamma, vi är klara nu. Ja, shit, jag förlorar den här gången. Vi får se hur det blir nästa gång. Kommentera jättegärna så här straff och typ så här utmaningar vi kan göra i kommentarsfältet här. Den som kommer på den bästa utmaningen eller straffet till nästa sån här video får en fet jävla shoutout till nästa vinnare förlora. Och det kan vara liksom challengen vi ska göra. Alltså typ, nu körde vi pilbåge idag. Kom på en sån challenge och ett straff. Skriv i kommentarerna, gör det nu, det vore fett nice. Glöm inte att prenumerera på kanalen, lämna like och allt möjligt. Glöm inte att följa med på Instagram också. Där lägger jag upp lite updates och grejer. Så Sampe vet på Instagram, gå in och följ. Släng lite likes och släng lite likes tillbaka. Det är fan en bra deal, det är en bra deal va Daniel? Daniel sover. Godnatt. Godnatt.